plattjordssyndromet. Det kanske är ett nytt ord. Jag skrev en artikel om det, ja, igår faktiskt. Plattjordssyndromet, även om det är ett okänt ord. I min betydelse av det ordet som jag kommer att förklara, så är det någonting som jag har försökt jobba mig igenom de senaste 7 åren, kan man nog säga. Så har jag försökt komma igenom plattjordssyndromet. Plattjordssyndromet är någonting som är ett tillstånd, kan man säga. Och som trivs i sällskap. Därför att själva tillståndet grundas genom att man lägger en grund för exempelvis en verksamhet. Och det blir då paradigmet. Varför kallar jag det för plattjordssyndromet? Ja, därför att en gång i tiden så hade vi en grundföreställning om att jorden är platt. Oavsett om det är en verklig historia eller inte, så är det ett bra exempel. Och när vi hade fått den grundläggande övertygelsen, föreställningen om att jorden är platt, då skapas det ytterligare ett plattjordsfenomen inom oss. Och det är våra tankesystem. Vi får alltså ett, förutom det grundläggande paradigmet utanför, föreställningen hos i princip alla är att jorden är platt, så skapas det också inom mig, i mitt tankesystem, ett tankeparadigm som säger till mig själv att jorden är platt. Och eftersom det här sitter stenhårt, både föreställningen utanför mig, ute i samhället, ute i kollektivet, där vars jorden är platt, och när det samtidigt sitter som en benhård föreställning i mig själv att jorden är platt, så är det otroligt, ohyggligt svårt att rubba den föreställningen. Och det har inte att göra med om jorden är platt eller rund, om vad som är sant eller vad som är falskt, eller vad som är fungerande eller icke fungerande. Det här har bara med våran prägling att göra. Våran kollektiva samhällsprägling som gör att jag får en individuell prägling. Och det bildar ett kretslopp. Jag får den föreställningen utifrån och det befästs i mig. Och det innebär att jag börjar kommunicera ute på samma sätt. Och det bildas då ett kretslopp mellan mig och föreställningen ute i samhället. Och så länge, eller vi kan säga så här, att det är ett mycket, mycket svårt problem. När någon kommer med en ny uppgift som antingen är rätt eller någonting som är mycket bättre än det rådande tankeparadigmet och den yttre föreställningen, som också är ett paradigm. Grundläggande tankemönster, grundläggande föreställning. Kommer man då med något nytt, exempelvis om någon kommer och säger att jorden är rund. Och den personen vet att jorden är rund. Han har lyckats på ett eller annat sätt ta reda på att det är på det sättet. Så kommer inte föreställningen ute i samhället att bli att jorden är rund. Eller inne hos personen som har tankeparadigmet att jorden är platt. Så kommer inte det att kunna tas emot. Tycker ni att det verkar märkligt eller tycker ni att det verkar krångligt det jag säger? Ja, det kan jag förstå i så fall, för det är ganska märkligt att vi inte kan ta emot en åsikt. Vi kan inte ens ta emot den och börja värdera den.
det är knappt att vi kan visa nyfikenhet, utan vi blir mest irriterade, anser att den personen som säger att jorden är rund är en idiot. Han är ju inte klok, den människan. Det borde väl han förstå, att om, hur många de var på den tiden vet jag inte, men om 3 miljarder människor vet att jorden är rund eller platt, då ska man inte komma här och säga att jorden är rund. Vilken besserwisser och vilken dåre som kommer att säga att jorden är rund. Idag vet vi ju med 100% säkerhet att jorden är rund. Och då kan man ju fråga sig, vilka var dårarna inom situationstecken när han eller hon kom fram till att jorden är rund? Ja, det är ju enkelt att se idag. Då ska jag fortsätta prata om plattjordssyndromet, för att det fortgår. Det är för att människan verkar inte kunna förändras när det gäller det plattjordssyndromet. Oavsett om det är en platt jord eller vars man måste förstå att jorden är rund förr eller senare, så verkar det vara nästintill omöjligt att få människor att besegra sitt eget tankeparadigm i kombination med den yttre föreställningen. Jag har skapat någonting som heter psykologisk orientering. Och de som har lyssnat på mig har hört 70 videoband, 400-500 artiklar som upprepar samma sak, men på lite olika sätt. Och bara det gör ju att folk kan tycka att, men han är ju inte klok, den människan. Han uttrycker saker och ting som ingen har uttryckt förut. Han påstår att samtalet i psykologin inte kan fungera. Och den där människan har mage att påstå att han har hittat den felande länken, att han vet vad som krävs för att lösa psykologiska komplexa tillstånd. Ska vi reda upp det här också lite grann då? Sedan Freud så har det yttre paradigmet, föreställningen, varit att samtalet, det är det som kan lösa psykiska tillstånd. Och alla psykiska tillstånd är komplexa. Det är någonting som vi inte behöver tvivla på, utan de är komplexa. Samtalet är till och med komplext, mycket komplext och så vidare. Och varje människa har då i sig själv, utifrån den yttre föreställningen som startade för snart 100 år sedan, i sig ett tankeparadigm. Det var som man vet att det är samtalet som löser psykisk komplexitet och psykiska tillstånd. Och precis på samma sätt som när jorden ansågs vara platt, så går inte den här föreställningen att rubba. Förutom hos ett fåtal som väljer, som är öppna och vågar på något sätt kliva ur sin egen föreställning och bli nyfiken. Det finns ett fåtal. Jag har en beteendevetare som har tittat på det jag gjort, och han tvivlar inte en sekund på att det jag har är sannolikt är en felande länk. Och vad är det då jag har skapat? Först ska jag berätta om ytterligare ett paradigm som hör ihop med psykologin. Jag ska visa det sen. Och det är paradigmet, komplexitetsparadigmet skulle jag vilja kalla det för. Om vi tittar utanför psykologin och tittar på hur har man löst alla komplexa problem som människorna har stått inför. Jo, det har lösts av röntgen för kirurgi, teleskop för astronomi, mikroskop för biologi. Alltid en visuell överblick för att kunna förstå och kunna lösa problemen. Ritningar för byggnation, tekniska ritningar för allt från iPhones till datorer till bilar till
Ja, vad du vill. Det finns ingenting som människan med människans kapacitet har lyckats lösa utan en visuell överblick. Och vad är det då jag har skapat? Jag har skapat en visuell överblick för psykets problem. Och bara jag nämner det så får flertalet av psykologer, forskare, hybris. Nej, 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 så kan man inte säga, för det finns ingen karta skapad någonsin. Och därför kan det inte finnas. Precis som att nej, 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 jorden kan inte vara rund, för den har alltid varit platt. Och efter 7 år så började jag undra, ja, hur tusan ska jag komma igenom de här föreställningarna? Jag kan visa rent vetenskapligt att det finns inte ett enda område där människan lyckas lösa komplexitet utan en visuell överblick. Hur kommer det sig att inom psykologiområdet så är den här föreställningen, den är så extremt stark så att även när jag visar en liten vetenskaplig utvärdering som är gjord av en forskare från Linköpings universitet, Ulrik Löglund. Det var det klart och tydligt framgår av, det är inte så många intervjuer för det är en liten vetenskaplig utvärdering. Jag fick ett bidrag på 50 000 så att den består av några intervjuer av klienter. Ett axplock. Som inte jag har valt utan det är forskaren själv. Och alla vi säger samma sak. Det går ovanligt snabbt. Man löser sina problem. Och det är kartan som gör att det här sker. Och då kan jag bevisa igen att det här är samma mönster. Som när man bygger ett hus, en skyskrapa, man har en ritning. När man ska en komplex operation, man följer röntgenbilden. Till och med IKEA-möbler. IKEAs innovation, att skapa en ritning så att kunderna kunde bygga sina möbler hemma själv. Anses som ett av tidens paradigmskiften. Förstår ni? Men när jag har skapat en karta där man löser psykets problem. En enda generell karta som gäller alla psykiska problem. Och jag förstår hur orimligt det låter. Men det är faktiskt sant. Finns till och med en liten vetenskaplig utvärdering. Jag har klienter som kan berätta själv. Jag erbjuder seriösa intressenter att knyta kontakt med mina klienter. Ingen visar nyfikenhet. Den kommun jag är i, Oxelösund, visar nonchalans, ignorans. Den ledande politikern i Oxelösunds kommun visar ignorans och visar ett synnerligen dåligt omdöme i kommunikationen med mig. Och då undrar jag, hur ska jag göra? Jag söker faktiskt någon form av hjälp med den här videon. För mig så har det här blivit en mission. Och det är självklart, jag har själv gått igenom extremt svåra problem. Jag har varit i helvetet. Jag har önskat mig död 1000 gånger. Jag har klättrat upp från den absolut nedersta botten man kan ligga i. Och står här idag, tack vare min egen innovation. Jag har hjälpt människor i samma läge och de är oerhört tacksamma. De sprider det till sina bekanta och jag får nya klienter som går. Tack vare det egentligen. För övrigt så kan man nog säga att jag motarbetas. Det går rykten om att man snackar ner mig på något sätt i den stad jag befinner mig i. En litet ställe som heter Oxelösund. Och det är ju djupt tragiskt. Därför att min avsikt det är ju att hjälpa människor. Och jag har ju faktiskt verktyget som hjälper människor. Jag försöker att inte störa mig så mycket på det som händer runt omkring mig, för jag förstår det här. Jag förstår plattjordssyndromet. Jag förstår vad det gör med människor. Människor blir faktiskt väldigt märkligt. Alltså man reagerar väldigt märkligt. Man hamnar nästan i ett dysfunktionellt tillstånd. Så plattjordssyndromet, det kanske är något man ska föra in i den här psykologins handbok DSM. För om man skulle fört in det där och så löser man plattjordssyndromet och så tar man emot min innovation, då kan man ju skrota DSM efter ett tag. Det är ett bra kretslopp.
Jag skulle kunna fortsätta berätta hur mycket som helst om vad som sker och vad som inte sker. Frågan är, hur ska jag lyckas nå ut med någonting som jag vet fungerar? Med någonting som jag vet miljoner människor kan få nytta av? När ansvariga smittar varandra med plattjordssyndromet och ingen vågar ta det serum som gör att man blir frisk. Och serumet är att ödmjukt och nyfiket undersöka det jag har skapat. Så ni är alltid välkomna att ta kontakt med mig. Och ni hittar mer information på psykologiskorientering.se. Så välkomna. Tack för mig.